Det var en gång tre finlandssvenskar som försökte underhålla världen så gott de kunde. Men en mäktig man gav dem den största utmaningen av alla, att få finlandssvenskarna givmilda inför näsdagen. För näsdagen behöver pengar, mycket pengar. Den mäktiga mannen är Hjallis, och det här är Hjallis Angels. Alltså, varför vill Hjallis träffa oss? Kanske han behöver en ny flickvän? Moi alltså. Ja. Okej. Perfekt. Bra. Hej då. Hej. Ni kan gå in. Gå bara. Du först. Hej Hjallis. Hello. Hey man, I'm born again. Just because of you, I'm back again. Hey man. Ta-da, I'm here. Hej Hjallis. Okej, ni ser ut så där. Ja. Vi behöver absolut, definitivt mera glamour, mera glitter. Vi måste vara fabulous om vi ska få in så massa pengar. Så pam pam. Ser ut som Conchita. Ja, jag älskar Conchita-wurst. Okej, så vi är Hjallis Angels och jag är Conchita-wurst. Ja, och du är färdig. Har du sett på dig själv? Nej. Nej, jag tänker det. Er uppgift är att samla pengar till näsdagen av rika finlandssvenskar. Och de som jag har först tagit upp är Stefan Lindfors och Fatser. Och för att ni ska klara av det här så ska ni gå dit. Och det där, här är mera uppgifter. Det här är minst, det är Stefan Lindfors mapp. Här är mest, det är Fatsers mapp. Och därifrån borde ni få massor med fyrk. Hur lång tid har vi på oss? Ni har en timme tid. Tiden börjar nu. En timme? Nu klarar man av det här på en timme. Men då har vi säkert att får vi Hjallis jet? Hjallis, ja. Angels? Nej, ni får Hjallis Angels rullskridskor. Hur ska jag skrinna? No, du får lära dig. Det här är dina för det här 50-ans nummer. Det här är dina, för det här liknar just dig. Och det här är dina, för de passar inte alls in i din klänning. Kommer Hjallis Angels att klara av utmaningen? Varför skriker Krista när hon träffar Stefan Lindfors? Och vad händer här?